Ebba, 0-3 här mot IK Uppsala, men i mina ögon en fullt godkänd insats ändå. Håller du med? Ja, det är alltid lite surt att förlora, men jag tycker att vi ska vara nöjda med insatsen och vi gör en bra kämparinsats tycker jag. Hur är det att möta ett så här pass liksom bollskickligt lag? De ligger ju på uppflyttningsplats till Allsvenskan. Det går undan och man vet att det kommer gå snabbt, men när man väl står där så går det snabbt om rörelsen och man hänger liksom inte. Man måste vara påkopplad hela tiden, man kan aldrig slappna av. Du, vad tar ni med er från det här då till liksom matchen mot Vaxholm och sen på lördag? Nej, men jobbet tycker jag att vi absolut ska ta med oss. För jobbar vi så här hårt som vi gör idag så då släpper vi inte in mål i division 1. Du sa till dina lagkamrater i ringen här efter om din egen trötthetsnivå. Hur mår du? Nej, men det känns att man har sprungit mer än vanligt kanske. Eller många fler maxlöpningar så det känns i kroppen. Det sa du att du nästan aldrig varit så här trött efter en match. Nej, det var länge sedan man verkligen tog ut sig på det här sättet. Och jag tror att det också sitter i huvudet mycket. Att man måste vrida och vara med och inte liksom bara tänka framåt. Utan det är ett väldigt stort defensivt jobb idag. Din jättefina löpning och så himla nära där i första halvlek. Sitter den i huvudet också eller? Ja, alltså den är riktigt jobbig tycker jag. Men får ta med den och sätta den på lördag istället. Det tycker jag. Men återigen, bra match och tack så mycket, så syns vi på lördag. Tack, det gör vi.